First time? Yeah. Yes, very good. Well, please step forward, Salamai Orzal. Every Ollivander's wand is made with a dragon half string cord, 13¾ inches. Want to be on video? So this is Ricky. What's up? What's and this is Ty. Ja, det var det helt enkelt. Jag vill bara säga tack för att ni har tittat på den här vloggserien i Japan. Och jag kan säga att det har tagit väldigt lång tid att gå igenom alla klipp och redigera och allting sånt där. Jag tror inte ens jag är klar när jag gör den här voiceovern. Det har varit en väldigt Alltså jag har ju längtat tillbaka nu när jag har suttit och redigerat det här. Och jag vill verkligen ut och resa mer. Det är något jag verkligen vill göra. Ja, ni märker ju att längden på alla vloggar blir väldigt olika beroende på hur dagen ser ut och sådär. Och det, jag hoppas att ni fortfarande har tyckt det var en rolig serie att kolla på liksom. Ja, men sista veckan här då. Då är jag först i Osaka som ni kan se i början här. Och sen åker jag ju tillbaka till Tokyo faktiskt. Och där är jag på ett hostel. Sover där 2 nätter. Och sen sista natten då så träffar jag ju Ricky och Taishi då. Det dånar väldigt mycket ute på gatan. De håller på att ha vägarbete mitt i natten. Så jag går ut och liksom, vad är det som händer? Och där, på balkongen där så sitter ju de två och snackar liksom. Och sen hänger jag med dem på morgonen där. Och så käkar vi frukost tillsammans. Och sen åker Ricky iväg då. Han ska med sitt flyg och sen hänger med Taishi i någon timme och sen åker jag också mot flygplatsen. Jag har tyvärr inga klipp från flygplatsen. Men här är ett klipp. Den är jag mellanlandar i Sydkorea. Och sen här är ett klipp. Du är plötsligt i Amsterdam. Eller ja, inte plötsligt kanske. Men i Amsterdam där och så missar jag ju mitt flyg. Så jag är tvungen att vänta där i 4 timmar. Och sen är jag hemma i Sverige. Och här ser ni ju min väska då. De har inte lyckats stänga den i tullen då. Så de har tejpat ihop den. Som tur var så försvann ingenting. Men i alla fall, jag vill tacka så mycket för att ni har tittat på det här. Så ses vi i Danmark faktiskt i nästa vlogg. Så ha det så gött så länge. Så hej då!